blommar idag är dag 3. Och vi är här... Va? Den stora fisken där. Det är så jättekonstigt. Ja, det här är havet. Ja, men kolla på fisken. Där! Jag vet. Och vi står här vid utsikt där jag tagit fotot åt mamma. Här är campingen syns. Men idag så ska vi åka iväg. Vi har varit sovit en natt här i Girange. Så idag ska vi bort från Girange och vi ska åka upp hit. Här ska vi åka. Det går en väg som går så. Ska vi åka upp hit så vet jag inte. Vi har tänkt, men idag är det moln här. Det är ingen snö. Fortsätt på Primer Fylkesväg 63 i 6 km. Nu, alltså nu är vi på min några moln. Vi är molnen uppe i toppen nästan, Linnea, hur känns det? Känns det bra? Vi är på färja, så vi ska gå upp och titta utsikt. Okej, nu har vi stannat igen och det ska vara någonting med vattenfall. Vi såg att det var typ så här med berg och man såg vattenfall. Men nu går vi typ på någon så här bro. Men vi är på väg till så här trollstigen, trollvägen. Jag vet inte vad det heter direkt. Men det är där som, ja, trollstigen. För det är där det är mest så här kändast. Men vi är inte där än helt. Nu har vi stannat liksom. Okej, nu är vi stannat och vi har stannat vid jättehögt berg. Nu ser man inte det för att det är moln för, men nu syns här och sen är det jättehöga berg. Men det är moln. Det är liksom berg överallt. Det står en husbil. Ja, det tror jag med. Nu är vi så här, vi ska kolla på hela trollstigen. Och det är jättemycket folk här, men vad man ser typ här och sånt. Vi ska se. Vad vi ser. Det är att folk är ju där borta också. Ja, så går det inte här bra, för jag kan se bättre idag. Det är ja, borta, ja, det är där jag tänker. Det är ju där borta. Ja, det. Nu ser vi trollstigen. Och det är riktigt, riktigt högt. Alltså, man vet inte om jag ska kunna gå ut på den där. Ebba är höjdrädd. Nu har vi åkt ner från trollstigen. Vi tänkte titta på troll och sen typ köpa någon glass. Reception. Ska vi prova ner glassen?
Nu ska jag testa den här glassen. Passion och citron. Jag ska se när vi sätter den här mycket sådär. Okej, nu åkte jag rätt så lång bit. Jag vet inte var vi är på väg. Men jag sov ju typ en halvtimme eller sånt. Men nu sov vi typ här ute. Och mamma tror att, eller vi letar efter hjortron. För att mamma vill ha det. Så vi går runt här och letar efter hjortron. Men jag tror inte det finns. Men skönt att röra benen liksom. Okej, nu så har vi åkt jättelångt. Jag vet inte var vi har åkt någonstans, va? Vi har i alla fall fått camping och det är en ganska liten camping här. Det är mest där borta också. Och utsikten från husbilen är det här med vatten. Det är ganska mysigt. Vi vet det är ätit, vi åt paj, jag glömde filma det. Men nu på camping, alltså det är jättefräscht toalett för det är så här nytt renoverat och sånt. Men nu så går vi här i det här vattnet och det går att gå så här lite på stenar. Men vi har kommit på att det går massor av flygplan typ nästan över. Så vi vet inte om det kommer låta mitt i natt. Och sen precis här ute här går det ett tåg. Men jag tror inte det kommer låta så jättemycket. Där då! Titta här då! Åh, oh, det gick ju! Här förlåt man kan ha. Nej. Den här är perfekt. Den här. Kolla här. Ja, två, tre. Här har en till som är perfekt. Här, den här som är. Där. Kör då! Nej. Men va? Nu förlorar.